På fredag spelar han Davis Cup-final mot USA. Jonas Björkman är en spelare med många talanger. John McEnroe. Och det gick väl till ungefär så här. Hey you, quiet, quiet. Min största favorit och det är våran då assisterande tränare och det är Anders Järryd. Det är väl något som bara har varit när vi har tränat lite. Man har tränat med någon och skojat med killarna lite och sen så har de tyckt att det har varit ganska bra. Så gjorde jag det en spelarmiddag mot Carlos och så ställde jag upp och gjorde detta in på scen då och sen har det bara blivit så. Vi fortsätter med Emilio Sanchez, spanjor som är specialist på grus. Han spelar ungefär så här. När jag ändå har chansen så får jag ta min dubbelkompis och kamrat, Niklas Kulti. Han servar ungefär så här och han har ett mönster varje gång han servar som ni kan tänka på sen. När han går fram på serven så tre gånger, men han har bollen här så tre gånger där, tre gånger på den sidan. Studsar bollen tre gånger innan, tre gånger framför och sen kör han då. Så det ser ut ungefär så här. Och han tar i väldigt hårt. Hans backhand är ungefär så här. Så det är därför han är alltid lite öm i ryggen. Så här typ att han sträcker ut igenom då och slår sig själv i ryggen. Du behöver inte bekymra dig om tennisinkomster. Du kan turnera med sånt här. Nej, jag vet inte. Jag tror det är bara på amatörnivå, så att ja, det är kul att kunna spexa lite ibland och underhålla. Boris Becker. Stefan Edberg. Och det ser väl ut ungefär lite så här. Plockar vi fram Gustafsson. Och då börjar vi från returen då. Ja, det var det hela från Göteborg, Davis Cup. Fredag är det allvarligare saker och förhoppningsvis vinner vi.